precis det Rut har varnat oss för hela tiden. Jag tycker det kommer att bli så här. Det börjar med de där uppe, de två. Och sen så blir det ena värre efter det andra. Det är ju inte normala människor det här. Det är abnormt. Det är bara roligt att de kommer hit ju. Så du tycker det är roligt? Ja, det tycker jag verkligen. Såg du den där konstiga kvinnan? En jättelång, först tyckte man, och äntligen en normal person, lite tjusig och sådär. Så såg man händerna, var stora som dasslock.